Opgeef hy het wekla vir enkele as langs sy my let, so har vi adar. X op hy til 2 en x, nee, blot. X plus 4 i kvadrat, så har vi den kvadreringsregel, så har vi x, lika med sig här nu då. X upp i del 2 plus 2 multiplicerar med 4x är därmed 4 upp i del 2. Och x plus 3 i parentes, eller x minus 3 i parentes i kvadrat, så har vi x upp i del 2 minus 2 gånger 3x. Är därmed 9 upphöjt till 3 upphöjt till 2, inte 9 med upphöjt till 2. Okay. Så har vi x upphöjt till 2, x upphöjt till 2 där, så har vi 2x upphöjt till 2. Har vi 8 där, minus 6 där, så har vi 2x upphöjt till 2x bara. Och sen vi har 16 och 9, har vi 25 där. Vi tittar på b. Det är också en kvadreringsregel, så b säger jag här, lika med. Så har vi 2a i kvadrat, addera med 2, multiplicera med 2a gånger b, addera med b i kvadrat. Sen har vi minus, det ska vara minus då, sätter jag i parentes där. Så 2a i kvadrat. Subtraher med 2, multiplicera med 2a gånger b. Addera med b i kvadrat. Så har vi 4a i kvadrat. Den här nu. Och sen har vi addera med 4ab. Addera med b upp till 2. Sen vi har den här som vi måste tänka. Så har vi negativ 4a upp till 2. Sen negativ, negativ där så har vi addera med 4ab och sen har vi negativ och positiv så har vi negativ b upphöjt till 2. Så den här blir 0, den här blir 0, resten bara är 8ab.